Fågeln har landat och den är på plats. Där sätter vi den. Hörrni, här har vi dem. Va? Vilka killar, säger jag. Ja. Och jag vill att ni ska veta att det är med ödmjuka skor som jag kliver in på den här scenen och tar över efter de här grabbarna. Vilka hjältar, va? Mm. Men nu tycker jag att vi går vidare, för nu vill man veta vad ska hända i den här tävlingen egentligen, eller hur? Mm. Och de har sålt miljoner skivor över hela världen. Dessutom har faktiskt Andreas Lundstedt tävlat i Eurovision Song Contest, fast då för landet Schweiz. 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 Tack, Alcazar. Ja, det är ju ett väldigt ungt startfält som tävlar ikväll. Faktiskt ett av de allra yngsta någonsin. Eller någonting sånt? Ta med dig. Du tänker inte? Nej, det får du tänka på. För Måns har nämligen bett mig att ta med den här till dig, va? Ja, lite smutsigt. Åh, vilken gullig flickvän du är, det måste jag säga, va? Men nu så är det så att Skandinavium, vi har fått ett resultat. Ah, bonsoir, monsieur. Bien, Petra. Global Göteborg. It was in French. You speak very, very well English, but maybe Swedish is for later, so to say. You speak French. Evening. Är jag i Skellefteå eller är jag i Skellefte? Skellefteå? Skellefte? Skellefteå? Skellefteå? Åh gud, åh här är sån mardröm. Men du, alla väntar på dig där ute nu, Petra. Vad gör du? Säg att du är snäll. Jag är snäll. Säg att du är jättesnäll. Jag är jättesnäll, Petra. Kom nu. Du är jättesnäll. Du ska få se nu. Jag tror att jag måste hjälpa dig. Bäck! Ja, jag visste att det skulle hjälpa. Men nu, Leksand, har vi fått ett resultat. Blixtar och dunder, magiska under. Vi har kommit fram till 80-talet. Melodifestivalen bestod nu av tre stycken huvudingredienser. Hits, slutpåse och Kenta. Som Mona Lisa har sitt leende, så gömmer också... Och Carola-effekten förvandlade 80-talet till ett slagetmässigt gulddecennium. Festivalen fullkomligt spottade ur sig hit efter hit. Här gör artisterna entré när de känner sig redo. Och här har vi en toalett. Ja, ni vet hur det är. Artisterna blir nervösa och det kan börja hända lite grejer. Mm. Thorleifs. Var håller egentligen den internationella juryn hus? Det vet jag. Här under. Och här arbetas det flitigt. Ja, det är bra. Jobba på. Var är jag? I'm standing in the greeny, beany, weeny, weeny room! Och här har vi alla artister som är lite nervösa och väntar på besked. Till den här. Längtan drar ett blå. Vilken dimma, långsamma timmar. Ja, den här låten och massa andra godingar finns på samlingsplattan. Absolut. Nej! Väldigt roligt. Du har alltså tagit med dig hemifrån. Tack snälla söta röra. Ja, där fick jag så.
MILF. Ja, för er som är lite yngre så ska jag förklara. Det här är en förkortning som betyder massa ivriga Lilly och Susie-fans. MILF alltså. Fantastiska! Ja! Låna av en kompis, han har köpt dem i Frankrike. Wow! Vet du, jag lyckades få tag på din kompis. För jag blev så tagen av det här så att jag har själv köpt från samma kollektion. Jag vet vad du tycker. Alltså, Petra, du ska alltid vara värst. Du ska alltid vara snyggast. Nej, det är du som ska! Tack, Agnes. Bra jobbat. Ja, love, love, love. Det brukar ju kännas så när man är nyförälskad. Men sen går det några år, Agnes, och love, love, love byts ut till bla, bla, bla. Otroligt. När min kille dumpade mig så skrev jag det här fylle-smset. Ät skit och dä. Och så en riktigt sån här sur smiley efteråt. Ja. Där fick han så han teg. Girl power, girl power. Aj, aj, aj. Ja, Måns Zelmerlöw. Alltså, får jag be dig, det är lite genant. Jag skulle jättegärna be dig om en tjänst här. Om du skulle kunna signera den här till en kompis med mig bara. Ja, öppna pennan där. Du kan skriva så här. Till Marie. Förlåt mig. Kramar Måns. Så där ja, jättebra. Perfekt. Så där ja, tackar. Ja, jag tror att du kan ge den till henne själv faktiskt. Nu när jag står här. Oj, vad ljus där det. Hoppsan. Bredvid den här underbara, vad hon heter, så är det ganska otroligt att tänka att fortfarande efter 50 år så lockar festivalen de största artisterna och producerar hit efter hit efter hit.